dags för vår andra guided meditation, så kom sittandes på en kudde eller en matta eller en stol om du känner att du kommer ner på golvet idag. Och tycker att det är lite obekvämt på golvet men du vill ändå sitta på stolen, så kom sittandes på någonting mot en vägg så får du hjälp att komma upp. Precis som förra gången så har jag timern, så du behöver bara koppla av, lita på att vi kommer inte sitta en halvtimme, utan det blir 5 minuter den här gången också. Kommer sittande, händerna på knäna, handfötterna upp eller ner, helt oviktigt. Och slutar ögonen, börjar koppla in till andetag. Hittar kontakten med sittbenen ner mot underlaget. Det här rotsystemet som växer ut och ger dig stolthet att växa upp stolt genom ryggraden, lång stolthet. Temat för meditationen är eld, din inre eld. Så föreställ dig att du har en låga som antingen brinner inom dig eller om du ser lågan framför dig. Och tänk dig att den här lågan blir instängd i ett utrymme där det inte finns något syre. Det läggs ingen ved eller ingen bränsle tillkommer till den här lågan. Hur den falnar. Hur den blir svag. Och så sakta så öppnar upp en dörr till det här utrymmet. Lågan växer sig starkare. Inte en valborg som är saft och eld, men lågan tar till sig. Och du hittar några kvistar och löv som du kan lägga på lågan så den får växa sig ännu lite starkare. Med din inandning så ger du syre till elden, så se till att du fyller lungorna med luft. Inte bara ner och fram utan åt sidan och bak. Hur du nyttjar lungans fulla kapacitet. Det ger den här elden möjlighet att brinna. Se hur det utrymmet som lågan var i tas bort helt och hållet, så lågan är i det fria och lägger på lite större grenar eller vedträn på elden. Så lågan blir en riktig eld, stark och kraftfull. Brinner tydligt. Och skulle ett vedträ försvinna skulle inte det spela någon roll, för elden skulle fortfarande brinna starkt. Vad händer om du kastar på ännu fler vedträn? Inte för många på en gång utan ett i taget, sen ger du en massa syre och massa utrymme så kan växa ett i taget till. Blir övertänd. Och hur kan du, utan att släcka elden, utan att kväva den, behålla den här intensiteten men rikta brinnandet tillbaks till den här kontrollerade men intensiva, starka elden? Andas, syret behöver finnas att elden ska frodas, att elden ska ske, brinna. Och
om du tar bort så många vedträ på en gång så kommer elden dö ut eller falna. Men det finns alltid det här avvägda balanserade sättet där du kan hålla elden, rikta tillbaka den till en hanterbar storlek. Det är det där avvägandet, att inte ta bort för mycket på en gång så att det falnar eller ut och inte kasta på för mycket så att det exploderar över tänds. Det är det som är din nyckel till balans. Vi pratar här om en eld, men såklart går det att ta utanför mattan, din motivation till träning, till jobbet, till yoga. Lämnar meditationen med sinnesbilden av den här elden som du vill ha. Brasan som är hanterbar, brinner starkt, innerligt, intensivt. Utan att någon glömmer eller du glömmer att lägga på vedträd så den ska inte slockna. Och tillbaka till den här lilla kvävda lågan i början. Men samtidigt inte på det för mycket och fastna i intensiteten av glöden av elden. Och kasta på för många vedträn så du bränner ut dig själv. Hitta den perfekta elden. Andas in för att lungorna expanderar så det ger tillräckligt med syre till just din eld som du behöver ha nu. På utandning går det att återvända tillbaks till rummet. Öppnar ögonen. Handflatorna möts framför bröstet. Tummarna vilar in mot bröstbenet. Vicklar pannan ner i tacksamhet. Tacksamhet över din eld, din inre eld som hjälper dig att få saker gjort. Och tacksamhet till dig själv för att du tar hand om den här elden och ger den bensin och näring utan att övertända den. Namaste.